MPS1 är en sällsynt och ärftlig lysosomal inlagringssjukdom. Det genetiska fel som orsakar MPS1 finns redan från födseln för båda könen. Kroppen är uppbyggd av biljoner celler som är så små att de bara kan ses i mikroskop. I varje cell finns olika organeller som hjälper cellen att fungera. En av dessa organeller kallas lysosom som har till uppgift att ta hand om och bryta ned olika ämnen. Vid MPS1 kan lysosomerna inte bryta ner en viss typ av sockermolekyler som kallas mykopolysaccharider, med följden att dessa inlagras i lysosomerna som då blir förstorade. De förstorade lysosomerna gör att cellerna inte fungerar normalt och kanske till och med helt förstörs, vilket i sin tur kan leda till att olika organ och vävnader får sämre funktion eller slutar fungera. Symptomen på MPS1 kan uppträda allt ifrån tidig barndom till långt upp i vuxen ålder. Inlagringen i cellerna påverkar vanligen utvecklingen av och funktionen hos skelettet samt så kallade bindvävstrukturer som senor, brosk och hud. Andra organ som lungor, lever, hjärta, ögon, öron och hjärna kan också påverkas. MPS1 kan delas in i tre olika former som kallas Hurler, Hurler-Scheie och Scheie. Barn med Hurler och Hurler-Scheie blir redan tidigt i barndomen kraftigt påverkade av sjukdomen. Man kan se en tydlig inverkan på utseende, till exempel ett stort huvud med framträdande panna, stora läppar, stor tunga, breda käkar och kort nacke. Skillnaden mellan Hurler och Hurler-Scheie är att Hurler kan ha en mental påverkan. Dessutom kan det vid Hurler och Hurler-Scheie förekomma skelettmissbildningar, sen- och ledproblem, nedsatt hörsel, ögonkomplikationer, förstorad lever och mjälte samt hjärt- och lungproblem. Eftersom både Hurler och Hurler-Scheie kan utvecklas snabbt kan barnet redan tidigt i livet få allvarliga komplikationer som infektioner, förstorat hjärta och klaffsjukdom med symptom som hjärtklappning och andningssvårigheter. Vid den tredje formen av MPS1 som kallas Scheie sker vanligen en lindrigare utveckling av sjukdomen. Här kan typen och graden av symptom variera mycket från person till person. Vissa upplever inte de första symptomen förrän de har blivit äldre. Symptomen på Scheie kan till exempel vara återkommande öron-, näs- och halsinfektioner, hörselnedsättning, ögonförändringar samt felställningar och begränsad rörlighet i leder och muskler. Hos unga och vuxna uppträder symptomen över tid och de kan bli behandlade för flera olika sjukdomar som karpaltunnelsyndrom eller ljumsk- och navelbråck innan de slutligen får diagnosen MPS1. Det finns många andra sjukdomar som ger liknande symptom som MPS1. Därför kan det vara svårt att ställa rätt diagnos. Om du har MPS1 är det långt ifrån säkert att du känner igen alla de typiska symptomen eftersom du kanske får dem vid olika tidpunkter i livet. Idag går det att ställa diagnos på MPS1 med hjälp av ett blodprov. Det är viktigt att du diskuterar eventuella symptom och behandlingsmöjligheter med en läkare om du misstänker att du själv eller ditt barn har MPS1.